Välkomna tillbaks till Kriganobens vidare öde och äventyr i bybor och hjältar. Ska bara skriva klart här. Ja, då ska vi bege oss emot Grimbald. Jag bara lista ut vilket håll han är åt. Okej, nu tror jag förstår. Jag måste springa ner runt hela den vägen. Okej, jag tror jag måste ner den där vägen där. Sen springa runt alltihop. Om jag förstod den där kartan rätt här. Ska vi se om jag har förhängt med på det här. Vi gör... Ska se om den här säger döda typ 3 stycken sådana där. Då ska vi göra det på en gång. Kill som bogs. Okej. Döda. Hitta 6 stycken. Okej. Vi dödar 6 stycken lite snabbt då. Det där ljudet låter väldigt bekant. Springer emot den. Plockar upp det. Jag väljer att faktiskt inte rensa väskorna med flit. Nu ska vi se. Jaha. Hallå. Ja, hallå. Jag har hittat oljeextrakten, okej. Okay. Någon typ av väska. Här har du... Goodbye. Hejdå. Nej, nu kutar vi upp här berget här. Och ja... Hur de vaktar? Nej, det är det inte. Vi skjuter på de här lite sakta men säkert här. Då ska jag göra sen och sen så. Så. Skjuta! Skulle döda någon sån här var ju. Okej. Så var det där liv eller? Nej, det var det inte. 4, pang. Har vi någonting vi hittar här eller? Läget? Ingenting där. Titta på kartan, hur långt vi har kommit. Måste runt hörnet, okej.
Så, då har vi gjort den biten av uppdraget. 5 stycken sådana. Jobbar oss vidare här. Trycker iväg en fyr. Vad är det där för något? Någon typ av huvud. Var det hit vi skulle eller? Ja, precis. Känns som en fälla om jag springer in för fort. Är det där blåa mitt liv? Nej, det är spiriten. Var är du någonstans? Är det där är du? Då känns det som att det är vettigt att rensa där. Här. Lite problem med träffarna. Nu är det. Nu ska vi dra iväg en 4 här om det går. Kanon! Vi besegrade Grimbald. Grimbald är lite svårare bossar som är... ska vi se här. Någonting, vad var det där för något? Nummer 25, nummer 4, aha. Ja, vi lobbar härifrån så länge. Ingenting där, ingenting där. Ska vi kolla om vi ska lämna in tillbaka? Nej, vi ska tillbaka till byn. Vi ska testa och se vad som händer om man springer för nära. Okej. Okay. Spring, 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 spring. Ja, men det där var ju helt okej början på bybor och hjältar. Helt okej för att vara ett startområde. Helt okej. Det finns säkert mer att göra där, men det där var i alla fall för att man skulle första bossen, området, områdesbossen, man ska kalla det för. Så ja, kanon. Vad ska jag nu då? Jag ska... Ja, det är Chandri vi ska till. Okej. Okay. Chandri. Lite konfunderad som karta här, men det är Chandri vi ska till. Kändes det som i alla fall. Ja, Chandri, ja. Hej, Chandri. Ser ju ingenting med en massa horn på vägen här. Boink. Puss, puss. Nu ska vi se här. Ska vi se. Ja, okej. Okay. Hallå! Hallå! Grimbald kommer inte att störa er mer. Chandris ring, bla bla bla, bind when equipped, okej. Okay. Så, det var otroligt. Du är länge inte längre en överlevare. Du är nu en hjälte. Var ska jag nu någonstans då? Kan jag få rekommendera var, precis vad du gjorde här, fast någon annanstans? Hjälpa byborn som i, när de behöver hjälp. Eller medborgare kanske till och med. Var ska jag börja någonstans då? Ta min ring. Sin fina ring här. Och res till Ardent City. När du väl är där, sök upp en av mina vän, min vän Sherry Körsbäret. Hon vill berätta för dig vad hjälp behövs. Okej. Okay. Så nästa gång så ska vi alltså bege oss till Ardent City! Ardent City från Ekdalen. Ardent. Kommer inte ihåg riktigt vad Ardent betyder direkt så här, rätt och slett. Ardent. Ah, skitsamma. Nu ska vi vidare till Ardent City nästa gång. Så att ja. Nu ska vi titta här. Är det dags att rensa väskor? Nej, inte där. Där har vi dem. Nu ska vi se här. Nu ska vi se här. Dubbelklicka på den här. Öka. Jag vet inte om jag har några ringar redan.
Vi får se. Vad säger jag? Jag vill se vad jag har på mig för något. Item shop. Combat potion, magic potions. Nej, struntar affären. Det är jag inte intresserad av. Ja, tack för att ni tittade på Kriganovens vidare öde och äventyr i bybor och hjältar. Tack och hej så länge!